Tjena vänner och gott att se er idag. Det är nämligen så här att i våran tro på Jesus så är barnaskap en väldigt stor del av att vara en kristen. Och jag tänkte så här att här framför mig så har jag faktiskt ett batteri. Och ibland så kan det vara bra att bara se Jesus i de enkla delarna av livet. Och jag bara tänker så här att man kan predika och dela någonting gott utifrån det här batteriet. Och det är ganska så en så klockren och självklar bild med ett batteri. Att ett batteri behöver laddas upp för att kunna ge vidare utav den kraften som batteriet har fått. Och den enkla bilden, den gäller oss också oss som kristna. Att när vi får ta emot utav Guds kärlek så kan vi också ge utav hans kärlek. Och jag tror att varenda människa, vi är inte bara ett engångsbatteri som vi byter ut hela tiden, utan vi är batterier som kan laddas upp. Och precis på samma sätt så är vi kallade till att vara laddningsbara batterier. Och i våran vardag så kan vi vara liksom connectade till Gud, vi får lyssna på honom. Och du och jag kan faktiskt ha en relation med honom hela tiden. Och det finns även en sanning i att ha en relation med Gud hela tiden, men samtidigt så kan du också stänga in dig i ditt rum. Ta tid ensam med Jesus. Så att om det är så att du känner idag att jag känner mig lite urladdad idag. Jag kan inte riktigt ge. Jag känner att min karaktär kanske inte är på topp. Det är någonting som är off. Jag känner inte den här livsglädjen. Då vill jag uppmuntra dig att vara som ett uppladdningsbart batteri. Och bara säg till Jesus. Jesus, jag vill ha mer utav dig. Jag vill lära känna dig. Kom och möt mig just nu. Och bara få ta emot utav den kärleken som han har för dig. För en sak är säker. Och det är att Gud, han har en massa batterienergi att ge dig. Det är inte på hans del att han inte vill komma och möta dig. Utan bara rikta ditt hjärta mot honom. Så kan jag lova dig att Gud vill fylla dig. Så fader, jag ber för varenda som jag tittar just nu. Att de ska få bli fyllda med din kraft. Och få känna din kärlek. I Jesu namn. Amen.